Är det kapan? Du är på terma alla mosa samtidigt. Släpp ut dem som har stämplat. Det är som droppar. Är det möte i skogen eller? Det är så mysigt. Det går fortare med intalet. Fan, nu är vi kört. Om alla bråkar, det var... Bara en på stämplat gången. Tänk hur mycket försprång de får. Nu ja pojkar, nu går det bra här. Ja, där var en av den.